Ja, då har då klockan blivit 12 och till alla som har kommit hit hälsar er varmt välkomna. Jag heter Mattias Vepse och arbetar på ABF och ska försöka lotsa oss igenom den här lanseringen av den här fantastiskt fina antologin. Och med mig på scenen så har jag ett stort gäng och vi ska få till ett bra samtal på ungefär 30 minuter. Ja, vi kan ju börja från det här hållet och vi har Elnas Maklanian med oss från förlaget Atlas som varit med och tagit fram antologin. Vi har Kalle Natansson som är vd på Folkets Hus och Parker som dagen till ära har tappat rösten. Det här ska bli spännande, eller hur? Så har vi på något sätt släppt ner garden lite grann, eller hur? Mm. Och så har vi Kajsa Mahmoud som har varit med och bidragit med en jättefin text och sist men inte minst Monica Widman Lundmark som är förbundssekreterare i ABF. Och jag tänkte lämna över ordet direkt till dig Elnas och lite grann berätta om bakgrunden till den här antologin och behovet av antologin. Så, nu är den på. Jo, jag var inte med från början. Jag slängdes in i det här projektet för jag började på Atlas i mars. Och jag blev så oerhört lycklig när jag hörde att det här projektet var igång, att det skulle ges ut en antologi om bildning, för att jag tycker att det är en av de viktigaste samhällsfrågorna idag med bildning. Och hela idén var att problematisera begreppet från olika perspektiv, ur etnicitet, kön, klass, vad är bildning, varför behöver vi bildning, vad har bildning varit, varför, hur kommer det se ut i framtiden? Så hela idén var att problematisera, vända och vrida på begreppet. Och vi lät 9 författare ge sitt perspektiv. Och vi fick 9 väldigt spännande texter som tar upp det historiska, som tar upp samtiden, men också med blicken mot framtiden. Och med oss på scen kunde inte alla vara idag tyvärr, men jag kan verkligen rekommendera er bläddra igenom och läsa igenom den här antologin för att det blir en resa på något sätt. Och i ert förord så ställer ni en fråga som ni lite grann skäl från Susanna Alakoski som lyder så här. En relevant fråga är dock den som Susanna ställer sin text. Så var börjar den bildningen, Kalle? Ja, det börjar väl här och nu. Det börjar från första dagen och till sista dagen förhoppningsvis för många så kanske den är långt borta. Och det är väl det som vi försöker just problematisera och fundera över. Vems är bildningen och vem har tillgång till bildningen? Och om vi har en kamp om bildning också, vem vinner kampen och vem får definiera begreppet, vad bildningen får stå för? Det var det som var en ingångsfråga som vi också slängde ut till författarna. I din text så, jag sa ju det till dig igår när vi gick igenom det här samtalet lite grann, att det känns som att det finns en frustration och den återkommer tycker jag i många av texterna. Och den frustrationen, ja, den handlar om sökandet efter makt, men också en frustration över att kanske det politiska inte är lika intresserade av de här frågorna som ni är. Skulle du vilja beskriva lite grann din egen frustration riktad mot arbetarrörelsen framförallt kanske i synnerhet och fackföreningsrörelsen? Alltså jag menar ju att om man tittar på de politiska partierna idag så är det ju ingen som lyfter det här begreppet överhuvudtaget. Bildningen verkar inte ha någon riktig, det finns ingen intresse från partiledare oavsett parti. Och då tänkte jag, vi kan väl titta på det största partiet som har innehaft regeringsinnehavet längst tid under 1900-talet, Socialdemokraterna. Så jag försökte titta lite grann från Palme fram till idag, partiledare, och hur man har intresserat sig för bildning. Och det är väl tydligt när man ser på Palmes intresse för litteratur och hans närhet till intellektuella som han bjöd upp till dans, han satt ner och pratade med dem och hade en nära relation. Han refererade till många av dessa i olika tal, vid olika tv-framträdanden. Och sen så skar det väl sig lite grann när man kom in i 70-talet och han kom på kant med hela etablissemanget. Det var Bergman och det var flera saker, miljörörelsen, Tage Danielsson och så vidare. Jag har svårt att se det där engagemanget idag. Läser man Stefan Löfvens regeringsförklaring eller lyssnar på honom, så visst, han nämner Karin Boye någon och det finns ord som folkbildning med vid något tillfälle. Men jag vill se
ett riktigt engagemang, och jag vill säga också politik som står upp för bildningen. För bildningen behövs så fruktansvärt mycket i vår tid idag. Varför då? Därför är det en polariserad tid som vi har idag, så har vi svårt att förstå varandra. Och bildningen, den är liksom en möjlighet för oss att glänta på dörren till någonting som är främmande för oss. Någonting som vi inte visste fanns. Genom bildningen som ger ett slags konstruktivt kritiskt tänkande, så kan vi också försöka slå hål på mytbildningar, konspirationsteorier som fluktuerar idag. Bildningen gör oss till människor, den får oss att förstå oss själva och den får oss att förstå oss varandra tillsammans i den tid vi lever i nu. Kajsa, du bidrar ju också med en fantastisk text i antologin. Du ska få tillfälle att berätta mer om den, men jag uppfattar den som ett brev till din dotter Sonja. Vad vill du säga i det här brevet? Och varför landar du i att skriva ett brev? Så, nu. Själva brevformen är väldigt spännande. För att det är ett sätt att ha en dialog med någon annan, fast man egentligen är monolog. Så då kan man verkligen ha egentligen bolla tankarna med sig själv på samma gång som man försöker tilltala. Alltså det jag egentligen vill säga till, och fortfarande vill säga till, både till Sonja och till mina andra tre döttrar, det är att de får tillgång till kulturellt kapital, alltså makt, vid matbordet. Varje dag får de det, av mig, av deras mamma, av deras mor och farföräldrar. För de är väldigt privilegierade, lever i medelklassliv. Och jag är övertygad om att när de kommer växa upp kommer de alltid inte vara medvetna om det privilegiet de har fått. För det här kulturella kapitalet kommer göra det möjligt för dem att skaffa sig bildning på egen hand. Och då tänker jag att då vill jag bara att de ska bli medvetna och se att det finns jättemånga människor där ute som inte får det gratis som de får. Och att när de förhoppningsvis kommer i positioner eller i olika rum där de får möjlighet att påverka, om det är politik eller om det är något annat, att de verkligen ska göra lite det kalla ut efter att tydliggöra och synliggöra, alltså vikten av bildning. För jag tror att det är det som är en förklaring till att många som befinner sig i maktposition kommer oftast från medelklassfamiljer där man har fått bildning intravenöst nästan, på ett sömlöst sätt. Det finns det är lite så här frustration också i din text just kring det här med klasspositionen. Mm. Din egen resa, dina döttras förväntade resa då, eftersom det kanske är en förväntan att alla gör en resa till något bättre. Vad döljer sig i frustrationen? Ja, men det finns ju en frustration också på väldigt så personligt plan i att när man gör klassresa, då tappar man ju kontakten med den tidiga. Så att jag kan ju se att jag och mina döttrar, genom att de har hållit på att få ett kulturellt kapital mer än vad jag har, gör ju att det gapet mellan oss blir väldigt stort, på samma sätt som gapet mellan mig och mina föräldrar är också väldigt stort. Så det är väl lite den frustrationen som är där. Men jag skulle bara återkoppla lite till Elina som var inne på att jag är också verkligen fullständigt övertygad om att bildning är verkligen den viktigaste frågan just nu. Alltså mycket av det vi håller på att prata om, att få till ett mångfaldssamhälle, ett hållbart samhälle, jag tror verkligen att bildning är det som är vägen. För lite det Kalle också var inne på, att vi lever i en tid där vi mer än någonsin behöver föra ett samtal med oss själva. Och det är lite bildningen gör. Sen dessutom är det så att vi behöver inte bara föra ett samtal med oss själva. Vi behöver hitta nya sätt att föra samtal med andra. Och söka nya svar på frågor som vi tror att vi har svar på, men vi behöver hitta helt nya. Och det är där bildningen kommer att göra det. Och bildning är makt. Och makt som inte synliggörs, det är den farligaste typen av maktutövning. Ja. Ska jag försöka lotsa oss in till ABF, men Elnas först. Det var lite fint. För bildning och makt handlar också om perspektiv, alltså vems bildning. Och jag fastnade för ett citat i Judiths bidrag här, Kiros. Vems ord läggs i våra munnar? Vems språk måste vi tala för att visa att vi tillhör världen och har rätt att göra anspråk på den? Alltså, finns det ett ovanifrån perspektiv i bildningskampen? Och hur har ni agerat liksom för att hitta många olika ingångar när ni har valt texterna? Det är ju därför vi har gjort den här antologin. Det är just för att ta ner det, att visa på att det här... Alltså det finns ju så mycket
Det finns så många, mycket missförstånd kring bildning, och det är det här vi vill också liksom ta ner på, att vi, samhället ser annorlunda idag. Vi har helt andra utmaningar. Så vi måste hela tiden omdefiniera begreppet. Vi kan inte liksom vara kvar i det här. Det är ju lite det här omslaget symboliserar. Alltså liksom, det måste falla liksom, de här gamla pelarna. Och det, jag tror det är det Judith Kiros är inne på, det här att vi måste vidga perspektivet, och det var vi väldigt medvetna om, vilka författare vi hörde av oss till, vilka aspekter har de, vilka ingångar har de, och jag tycker att det blev en väldigt, vi lyckades med det här breda perspektivet. Ja. Monica, när du har hört de inledande som har varit med och tagit fram antologin, hur tänker du ifrån Arbetarrörelsens bildningsförbunds perspektiv? Behövs bildningen idag när vi samtidigt vet, och det berör några av texterna, att utbildningsnivån har ju aldrig varit så högt, och det offentliga skolväsendet har ju aldrig varit så utbyggt? Då tänker jag så här, ja visst är det så som du säger, men å andra sidan så vill jag rikta blicken mot lådan med förslag nummer 2 på vår väg. Vi har också ett stort antal unga som inte, av någon anledning, så passar inte den formella utbildningsvägen för dem. Så cirka 25% lämnar gymnasiet utan full allmän behörighet, eller inte alls fullföljer gymnasiet. Så det är klart att bildning behövs för den gruppen, men bildning behövs ju för oss alla. Så det är lätt att rikta sökljuset på särskilda målgrupper som där ska vi lägga in en stöt. Men jag tror att bildningen är någonting som behövs, alltså det, självklart, den behövs generellt. Så. Skulle vilja peka på något särskilt just från ABFs perspektiv som du skulle vilja lägga fram, som det här gör vi idag som folk inte har sett? För det är också en sån här grej, jag har texterna, alltså finns allt, syns allt, existerar allt? Är det någonting som har missats här? Jag tror inte alls att allting syns eller är uppenbart, utan det är ganska mycket som vi pratar om. Men det sker i sammanhanget med medlemsorganisationerna, där är man väldigt medvetna om, men vi har för dåliga horisontella spridningseffekter. Där kan man väl säga att den verksamhet som har varit vår största under höst eller det senaste året, alltså asylverksamheten, den har gett en viss sån effekt. I och med att vi har väldigt många ideella ledare som har kommit från medlemsorganisationer, jobbat med asylverksamheten och där skapat bildningsmöten. Kalle? En anledning till varför vi vill göra från Folkets Hus och Parker, det var också att tänka sig som gammal folkrörelse. Bildningsbegreppet är ju starkt hos oss, och det är det även hos ABF då. Men att försöka utmana oss själva och titta hur använder vi och brukar då bildningsbegreppet idag. Och då tänkte vi, men okej, vi måste lära oss av nya rörelser som finns. Och vi har nära kontakt på olika sätt med många förortsrörelser där vi försöker skapa nya mötesplatser, nya Folkets Hus i många socioekonomiskt utsatta områden där det finns grupper som verkligen vill ta egen makt över sitt eget liv och skapa de här mötesplatserna. Och när vi tittar på hur de jobbar och vad de har gjort, som Megafonen och Pantrarna som har gjort sådana saker som Harakat och liknande, som är, det är ren folkbildning. Och det går ut på att samlas några stycken varje söndag, någon kan någonting som den delger någon annan och sen för samtal om just det ämnet. Det är klassisk folkbildning, men det sker utanför liksom folkbildningsstrukturen. Nu kanske ni samarbetar med dem, det vet jag inte. Men jag tror vi måste också utmana oss själva. Jag är kritisk mot arbetarrörelsen, socialdemokratin och fackföreningsrörelsen, LO, om man ser till hur man har tappat jobbet med arbetet med kultur och bildning. Men jag är också kritisk mot oss själva. Vi som civilsamhälle och folkrörelse, vi måste också se oss själva i spegeln och se vad gör vi för att stärka det arbetet, och vad finns det för nya rörelser som vi borde samverka med, som måste komma in och bli en del eller hitta samarbete med oss. Men hur, i en av frågeställningarna i programmet så är det också hur liksom synen på bildning har förändrats. Alltså vad skulle du vilja säga är de absolut viktigaste komponenterna i den traditionella bildningssynen som fanns mot det som då inte finns eller finns idag?
Jag tänkte på just Judith Kiros text, för jag tänker att hon är väldigt intressant text, att hon är kritisk mot bildningsbegreppet och att den är formad av liksom en vit västerländsk liksom, maktintellektuell hegemoni, och det är ju helt sant. Och tittar man på det där gamla bildningsbegreppet så är det ju sådär, det är som en trappa på något vis liksom, där man börjar med den enklaste formen av kultur, litteratur, och man läser den, och sen så går man upp och till den där svåraste litteraturen, och där uppe finns James Joyce någonstans, och när man har läst den så kan man bara sväva ut över ängarna och man är en fulländad människa. Och lite så är den där elitistiska, borgerliga, med lätt stark krage försedda liksom, figuren av bildningen. Och jag skulle säga, det slag jag vill slå för ett bildningsbegrepp idag, det är en helhetsprocess, en helhetssyn på någonting. Någonting som pågår, en nyfikenhet, en glädje att försöka ta del och sätta ihop olika kunskaper, slå synteser av de där kunskaperna, och det där konstruktivt, kritiska tänkandet, förhållningssätt, en nyfikenhet, men också inte bara köpa allt. Och applicerar man det, då kan man ju gå till sig själv och till alltså vilket område som helst, och också utmana det och hitta ett sammanhang. Kajsa, hur skulle du vilja se att bildningen utvecklas? Och du har ju varit runt och rest och debatterat och lyft olika aspekter i samhällsdebatten där du har visat på klyftor och skillnader mellan olika människor. Vad tror du bildningen kan göra för att bygga ihop samhället? Ja, men jag tänker om bildning är att ge oss referenser och det kulturella kapitalet så att vi kan röra oss mellan olika rum, för det är det handlar om. För jag tänker på det du var inne på, att bildning har tidigare sett som en trappa. Och idag vet vi så här, vi kan inte bli bildade en gång för alla. Eller hur? Det är en muskel vi måste träna hela tiden. Och det gör med att vad som är bildning är ju olika saker i olika rum. Och det är lite det. För jag menar, statistiken visar ju att vi har ett utbyggt utbildningssystem. Det är fler som går ut. Men den bilden är ju inte riktigt sann. Eller den gäller inte för alla, utan vi ser ju jag glömmer alltid bort vilket djur det är som har två pucklar, om det är kamel eller kamel. Det är dromedar. Men att vi är ett sånt samhälle, vi har två pucklar. Vi har de som inte går ut, de växer, och vi har de som det går jättebra för. Så det gör att en sammanslagande bild. Och det är väl där jag tänker att bildning för de som inte får det där kulturella kapitalet vid matbordet. Och då för mig blir den här klassfrågan. För jag tycker den glömmer vi hela tiden bort. Monica, ett av ABFs prioriteringar är att motverka klassamhället. Hur ser du på bildningens uppgift i det målet så att säga? Hur vill du utveckla bildningsarbetet? Ja, där tänker jag att det är just det handlar om. Att motverka klassamhället är en bildningsuppgift. För man måste dels se att det finns ett klassamhälle. Man måste definiera det. Man måste öka kunskapen om ojämlikheten. För jag tror att vi, precis som i det förra samtalet, många har en ganska snäv krets inom vilken man skaffar sig sina betraktelser. Men att öka den kunskapen om hur ser det ut, hur är villkoren, men också hur kan vi skapa det här viet. Det mångkulturella viet pratar vi många gånger, men hur skapar vi det på riktigt? Och då tänker jag, då är det verksamhet där människor möts. Där man får, men också verksamhet där man ökar modet. Och jag tänker att bildning handlar väldigt mycket om att öka modet hos deltagarna. Att man får vår verksamhet handlar om att skapa modiga människor som vågar det Kalle frågar efter. Våga ifrågasätta, våga vara normkritisk, våga vara kritisk granskare av den information man får till sig och ifrågasätta. Absolut. Sen så tänkte jag ha en liten anekdot. Jag satt tillsammans med Unga Örnar och vi pratade läxläsning. Och de berättade om en demokratiskola som man körde parallellt med sin läxläsning. Och jag såg på en film en kille som kanske var 7-8 år och som höll på med en ganska tråkig matteuppgift. Och så sträckte de upp handen och sa, kan vi ha lite demokratiskola? Ja, självklart. Jag vill ställa en fråga till arbetsmarknadsministern. Varför är det så att tjejer är mycket duktigare i skolan men ändå får mycket sämre betalt? Ja, så. Alltså i det lilla, en 7-8-årig kille som får stöd att formulera sin fråga utifrån den verklighet han ser. Det är början på en bildningsresa som säkert kan ta en lång väg. Och jag håller med er om det här, att vi får inte se det som ett trappsteg.
utan man måste se det som den här flytande materien som utifrån hur vi omtolkar samtiden, så måste vi också skaffa oss ny kunskap och därmed bildning. Kajsa, när då era texter har fullt genomslag, beslutsfattare har läst dem, media har recenserat och alla har liksom tagit till sig av era budskap, hur ser vi då på bildningen i framtiden? Jag tror att vi kommer se det som något väldigt, väldigt viktigt. Alltså det kommer vara vägen till hur vi skapar det demokratiska samtalet. Och vi kommer också se att det hänger ihop lite med hur det ser ut runt våra matbord. Och får vi inte det vid matbordet, då behöver det offentliga gå in och kompensera på något sätt. För skolan gör inte det på samma sätt för dem. Kalle, bildningen och framtiden. Jag hoppas verkligen kunna se när vi får olika när partiledardebatterna framöver, att till exempel att vi kultur som fråga kommer upp som ett debattämne. Jag har aldrig sett det någonsin. Jag tänker att det är ett mått ändå på liksom någon slags demokratisk värdighet i ett land, att hur kulturdebatten ser ut. Och de här frågorna är som att de är inlåsta hos de som ska hålla på med kultur. Sådana som oss, kulturarbetare, förlagsmänniskor, någon kulturnämndsordförande och kulturminister. Där ska det stanna. Det ska inte liksom föras en bredare debatt. Så jag hoppas få se och höra en bredare debatt om kultur, och där ordet bildning också finns med, ett intresse för bildning. Och sen så hoppas jag att vi folkrörelser går ihop tillsammans med fackföreningsrörelsen, och också verkar för att skapa de här nya mötesplatserna där människor är med och skapar sin egen verksamhet och där bildning är den röda tråden. Det vet jag att vi redan gör. Tack. Och Elnas, vi började ställa oss frågan, vad börjar bildningen? Då får vi ställa oss frågan, vad slutar då den här påbörjade resan, så att säga? Du har ju läst texten och varit med nästan hela vägen, så du har ju liksom fått tänka till ytterligare. Så du har nog kanske svaret, bildningen och framtiden. Var den slutar? Nej, men jag skulle säga att också det har varit jätteroligt att jobba med det här, för att vanligtvis är det ganska svårt att få folk, författare, att ställa upp i antologier. Det här nappade, alltså det var direkt. Alltså det blev, och att också det här, när vi har arbetat fram texterna, att det har kommit så naturligt till författarna vad de ska skriva om. Alltså att det känns som en sån angelägenhet. Och jag skulle säga att det här är en början på en serie, för att samtalet fortsätter. Det här är vi har jättestora utmaningar framför oss. Jag bara tänker på det här att i år så var en av nyordslistan så var det faktaresistens. Den här att man inte är mottaglig för fakta. Att vi liksom på något sätt, att det råder en historielöshet, att vi liksom, och det är det som gör att bildning aldrig liksom, det tål att upprepas igen, aldrig varit liksom viktigare än nu. Stort tack till alla som kom hit och lyssnat på oss och deltagit i den här lanseringen. Boken finns att bläddra i där. Jag ska bara säga, boken finns till försäljning här, kontant, 150 kronor. Men vill ni köpa med kort så finns det bokförlaget Atlas Monter här borta. Så, och där, ja. Så kom och köp. Tack. En stor applåd, och vi ser fram emot fortsättningen och cirklar.